måndag och tisdag och onsdag och torsdag kära Valencia. Får jag träffa dig nästa gång, Valencia, Valencia, Valencia. Sen får jag träffa dig nästa gång, Valencia, på måndag och tisdag och onsdag och torsdag och fredag kära Valencia. Sen får jag träffa dig nästa gång, Valencia, Valencia, Valencia. När får jag träffa dig nästa gång, Valencia, på måndag, på tisdag, på onsdag, på torsdag, på fredag, på lördag, kära Valencia. Då får jag träffa dig nästa gång, Valencia, Valencia.